Orme där fortfarande. Orme. Tjena, goddagens. Idag är vi tillbaka till det stället vi var på sist. Vi är inte riktigt klara med det här stället. Vi ska se om det finns mer dolda grejer som jag glömde plocka upp förra gången jag var här. Och jag har införskaffat mig ett par ny mask heter det. Min förra mask som jag hade, den läckte in när jag dök lite längre ner. Och nu ska vi testa och se om den här gör samma skit. För att jag vill gärna se vad fan jag gör när jag är längre ner. Så om det här videoklippet får 50 likes så kommer jag dyka längre ut och längre ner. Det kan vara kul att se vad som är längre ut. Och fan så mycket läskigare. Bara kör och så dyker vi. Droppa 50 likes. Nu är det en orm i vattnet tydligen. Där ute. Orme där fortfarande. Orme. Jag har stått och skrikit säkert 3 gånger att det är en orm i vattnet. Och så simmar du rakt mot den. Kolla en orm! Sådär, nu har vi varit ner och dykt klart. Var inte stort utbud utav det goda idag. Det här stället var inte alls bra. Nästa gång så drar vi till ett annat ställe som jag vet om finns otroligt mycket. Den här var nog den bästa idag faktiskt. Den här är också ett tilldrag som vi hittade förra gången. Med de här äckliga grejerna på. Och sen ett tilldrag. Sen de här. En spinner utan krok. Och en före detta. Spinner. Fy fan vad baby den här var. En nyckel till någonting. Så jag tror vi lämnar kvar den här. Parfym någon. Nej. Det luktar fram till den här parfym. Lukta. Ja det gör det. Ja. Ja det är ju säkert ingen parfym som man ska ha på sig i alla fall. Den här äckliga tuggleksaken. Den ser fan skräcken jagad ut. Sen en liten hink.
om ni vill ha det. Här vet du fan vad det är faktiskt, men jag tycker vi... Det är stenar på den. Åh, äckligt. Och det är en gubbe. Jag tror de begravde sin kompis här faktiskt. Kolla. Denna låg i. En jävla massa stenar bara. En till. Va? Nej. Jo. Han dränkte två utav sina kompisar. Så det där var allting. Om ni tyckte den här var snygga så är det bara att kommentera den gröna. För den här var faktiskt jävla. Den kommer säkert jag använda. Glöm inte bort att lämna like, dela klippet. Idag igen. Seriöst. Så ses vi i nästa klipp. Och som alltid. Peace out.